Hallå och välkomna till en ny video. Ja, det där händer alltid när jag spelar in. Äntligen så är jag tillbaks. Fast jag tror inte någon saknar mig direkt. Fuck you. Om jag kan klara din mamma, kan jag klara det här? Den här ska tydligen vara sjukt läskig. Från Peon Smasher. Pony Smasher, okej, okay. Från Pony Smasher. Oh, jävlar. Kommer det komma en sån här JPEG jumpscare på skärmen nu snart, jag känner det på mig. Åh, fy fan. Åh, jävlar. Åh, nej men gud, vad fan. Åh, oh my god. En slut. Åh. Oh my god. Jag Emil, kolla mitt förra avsnitt. Nej, vann du? Ja, jag vann. Två gånger. Så killar och tjejer tänkte jag. Vi går och kollar på hans senaste videoklipp, för det är säkert jätteroligt. Här kommer ett litet inslag av det klippet då. Hallå och välkomna till Minecraft. Ja, någon quitta. Någon quitta. Det sa jag också i förra avsnittet. Då sa jag så här. Om man kollar i chatten så är det vissa som livar ibland för att de tycker att det blir så dåliga. Det gjorde jag en gång. Jag vet, jag såg det. Jävlar, hur funkar det där? Åh jävlar, hur funkar det där? Nej, men jag gjorde något jättekonstigt. Du vet när man brukar få slabs till ett helt block? Ja. Och helt plötsligt så vet jag det blev det, kunde jag ta bort det där översta. Ja, men det kan man, det har man alltid kunnat. Nej, inte om du trycker... Fan, är det över skit? Hejtet. Åh nej, det är inte... Du ser inte vad han håller i den! Jag har sett det skrivit förut. Vänta, vad heter han? Jag måste ta en screenshot på hans namn. Bobalina Jonsson. Fan, jag hann inte se. Vad asså! Jag har sett det skrivit förut. Jag försökte hitta det, fast jag hittar det aldrig. Okej. Okay. Jag har en så jävla bra idé så det är inte sant. Okej, okay, det där ser ganska bra ut. Nej! Jag kom två igen! Jag kom sist! Stupid motherfucker, I will fucking kill you and your fucking mom so fucking hard in the ass. Oh my fucking god, I probably won't post that shit, but I probably will. Om jag, alltså vad har han gjort med det? Emil. Ja? Det kanske ligger i mitt hemliga rum. Vart är det? Det finns ingenting där i, det är därför det kanske ligger där. Kom. Nej, det var det jag tänkte. Vänta, det var inte... What the fuck, vad många? Jag tror det var bara två. Oskar, stava innocent baklänges. T-N-E-C-O-N-N-I. Bra, Oskar. Okej, okay, Emil. Jag tror du vet vad du ska göra. Emilar. Och jag ser någon brinna.
dör! Epic intro! Yay! Jag fick det! Jag vet inte, det var det. Jag hade aslite liv kvar. Så det var jättesnyggt. Ladda den då! Ja, men det finns ingen laddare. Det finns ingen laddare här. Jag går och hämtar en laddare, vänta. Carl! Meanwhile. Förresten, har inte ni märkt att han är min... Jag är hans bror. De satte mig på grillen. Det slutade dåligt för mig. Fast jag är bacon, så jag kan sitta och äta på själv. Ge tillbaks mitt armor stand. Va? Ge tillbaks mitt armor stand. Va? Jag behöver mitt armor stand. Kom in och ge tillbaks det. Vänta, det är Oscar N. Han kommer bli så konstig. Han måste tycka det här är konstigt just nu. Han bara, what the fuck? Men vad konstigt, för vem är Oscar och vem är Oscar då? Kolla, det där var ju Gamesite Hellboard du skrev, va? Okej, här är Oscar H. Okej, nu. Okej, plus. Det är samma nummer. Du var, det där var alltså Oscar. Vänta, jag ska kolla vem Oscar N. Oscar N har ett helt annat nummer. Ja, det där var Oscar H. Var det Oscar H? Ja. What? Han kommer bli så jävla confused. Jag ska messa han nu också. Jag blev confused av det där. Säkert med vad han någonsin kommer bli. Nej, jag ska messa han och bara... Hej, jag ringer från Small Channel Inc. Och det verkar som att en kund har klagat på att hans armor stand är ditt inventory. Stämmer det? Nej. Inte, för att vi kunde inte hitta det. Vi sökte igenom hela kontoret. Ja. Jag har lagt det i någon av de kisterna. Jag vet inte vart den har försvunnit. Okej, vi söker igenom alla kistor igen. Ha en bra dag. Annars får jag göra nya av slabs. Det är jättelätt att göra av slabs. Okej, vad bra. Ja. Tack. Jag har fortfarande skickat. Jag har fortfarande skickat. Du vet det. Han har fortfarande inte svarat. Smash that.